Alltså detta är det sjukaste. Nej, Ola. Att jag vill ju betala för bilen bakom. Ja. Tjena tjena! Idag så ska vi... Vad gör du? Du skriker. Jag vet. Det är grannarna bara. Vad håller ni med om mig? Så här är det. Idag ska vi göra en... Veckans... Nej, det här är bra. Det här är bra. Jag både tror jag är trötta och jag. Vi sa innan vi skulle börja filma. Ha nu energi. Ja, energi. Vi har energi. För 2 år sedan, när vi startade YouTube, så gjorde vi ju en challenge som gick lite viral. Vi var faktiskt bland de första i Sverige som gjorde denna. Och det var ju en drive-through roulette. Och det var till och med till McDonalds drive-through roulette. Fram till slutet på året så tänker vi göra lite grann, alltså göra om lite challenge som vi gjort tidigare. Som först och främst vi tyckte var väldigt roligt att göra. Mm. Och för det andra som vi vet om att ni tyckte var väldigt roligt att göra. Ja, titta på som barnen bestämmer. Ja, barnen bestämmer. Ja. Vi har gjort rätt många challenge i vår dag. Vi har gjort allt och stavar kört på vi har gjort allt och ritar. Vi har gjort hänga gubbe, vi har ett Ace vs Joker challenge. Vi har gjort Siri bestämmer, Google bestämmer. Vi var bland de första i Sverige som började med 24 timmars challenge. Alltså, och det jag vill att ni gör just nu är att slänga en kommentar vilken challenge som ni skulle vilja se oss göra om härnäst. Men ni får bestämma helt enkelt. Så glöm inte att tumma upp den här videon också och tryck på prenumerationsknappen, för vi börjar ju närma oss 100 000 prenumeranter. Eller vi är ju fortfarande en bit ifrån, men det är ändå närmare 100 000 än 50 000. Så att det hade varit dröm om vi kunde göra det. Innan vi startar så ska vi dra veckans shoutout. Det är från Albin Mäckinen. Jag har likat, prenumererat och slått på ringkakan. Slått. Fortsätt med det ni gör. Utropstecken, utropstecken, smilegubbe. Alltså vi älskar kommentarer. Och vi älskar mycket kärlek i kommentarsfältet, eller hur? Vi älskar ju kärlek. Hur gör man det också för att få dagens shoutout? Det är ju precis det jag sa innan. Det är ju prenumerera på kanalen. Det är ju tummen upp på videon. Men vi kan göra så här. Skulle ni faktiskt vilja se oss, istället för att ni kommenterar om att ni vill se en del 2 utav Drive Through Roulette Challenge, för nu ska vi köra McDonalds, så kan ni ju bara, om ni slänger tummen upp på videon, så får vi kanske 3000 tummar på den här videon, så vet vi om att ni vill se någon till. Så in med tummen upp om ni vill att vi ska göra en del 2. Vi vill göra saker som vi tycker är roligt. Och just den challenge var ju så länge sedan vi gjorde. Vi har ringt till pizzeria, vi har gjort på KFC, vi har gjort på Max. Vi har gjort på McDonalds. Gjort på Max? Ja, vi gjorde på Max. Du vet, vi gjorde en sån här extrem där vi typ 5 stycken på samma dag. Just det. Alltså, har ni sett dem så kan ni gå in och kolla på dem sen. Och det, som sagt, de var 2 år gamla. Och Bella var ju en liten baby då också. Nej, det är inte riktigt. Men nu ska vi hämta Elise. Och sen sticker vi och kör en drive-thru. Nu kör vi. Men Bella, jag tänkte på en sak. Idag vet ju alla vad en drive-thru roulette challenge är. Ja. Kommer du ihåg första gången vi körde in i drive-thru roulette? Då hade ju ingen aning om någonting. Nej, de bara... Så frågan är om när vi ska köra in i drive-thru rouletten att vi säger... Kan jag beställa? Jo, vi gör så här. Du sätter dig i bilen och kör in på drive-thru roulette challenge. Nej, själv. Inte jag. Du får ju bilnycklarna. Var är bilnycklarna? Nej, skojar bara. Jag trodde du menade allvar, pappa. Nej, men jag kör in. Såklart. Och sen så kör jag lite längre fram. Mm. Så beställer du. Men, du måste ju vara noga med att säga att vi inte ska få reda på vad det är. Mm. Okej? Okay? Det är klart, du kommer inte bara... Ja, så kan man bara... Ja, ni kommer få det här och sen så det här. Ja, precis. Nej, jag vill inte veta. Okej, men nu hoppar vi. Vänta igen. Det var jag. Det var faktiskt. Men är det, vi kommer på det tillsammans. Alltså lyssna på detta. Lyssna på detta. Alltså detta är det sjukaste. Vi gör som så här. Vi kör drive-thru roulette. Vi betalar vår mat. Sen förhoppningsvis så har det stått någon bil bakom som redan hunnit beställa. Och då tar vi och beställer maten. Alltså vi betalar maten för den personen som redan har beställt bakom oss också. Och då säger vi så här till den personen som jobbar här. Säg till den personen när han kommer fram och ska betala att din mat är redan betald. Men den personen som har betalat din mat vill att du betalar för personen bakom. Alltså vi gör så här. Vi gör det på test. Vi kan göra det mer avancerat. Vi kan faktiskt fråga McDonalds så vi kan komma in för sig så alla verkligen betalar. Så betalar vi för folks mat. Klockrent. Vi kör. Nu kör vi för tredje gången. And tell me what you want. This time I won't take it to the heart. Cause I know we won't make it out. Hello.
Vet du vad vi ska göra då? Vi ska göra en drive-through roulette challenge. Så vi ska köra in på McDonald's och beställa samma mat som bilen framför. Tycker du om McDonald's? Ja. På mig. Vi får se. Alltså vi bestämmer inte det ju. Men nu Bella, nu måste du sitta där i baksätet. Just det. Välkommen in, välkommen in. Limousinservicen är framkörd. Jag övar, vad ska jag säga? Jag säger, hej, jag skulle vilja beställa det personen framför har beställt och jag vill inte veta. Vad är det för någonting? Ja. Här har vi makaronkan. Är du nervös nu? Nej. Är du inte? Ta ner din ruta. Kör den där fram. Ska vi... Samma som den här personen där. Så vi måste vänta en liten stund så vi inte ser på skärmen vad han har beställt. Ja. Mm. Om vi tittar inte ditåt, vi får blunda. Jag ska blunda och köra. Ja. Det är bra att du sitter där också, Bella, för då syns du här också. Okej, vad hoppas vi att vi ska få nu då? God mat, för jag är jättehungrig. Jag vill ha hamburgare och pommes och Fanta. Det är det du hoppas på? Okej. Och du vill, jag vill bara se till så vi har mat i allihopa. Jag med. Men jag ska titta på bilen framför här. Bilen framför, det ser ut att bara sitta en person i den bilen. Jag ser inte så bra här. Men varför ska han ha mat i hela familjen? Ja, det kan vara att den är på väg från jobb. Och så har de 8 barn. Mm. Det är så liten bil har man. Nej, det är sant. Ja, vi ser. Spänningen stiger. Pulsen är hög. Vad bajs. Och jag är skit. Ja. Ja. Jag hoppas att den personen är trevlig, kan jag säga. Jag hoppas att det är en trevlig person. Ja. Nu jävlar är det, kan jag säga det. Nej, men den minnen bestämmer från samma framför. Alltså, det är så 2018. Ja, men vi startar detta 2018. Är du beredd nu, Bella? Yes, I'm really bread. Jag kör förbi här nu. Bread. Hej. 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 Jag skulle vilja beställa den personen framför det den beställer precis. Och du får inte säga. Okej. Okay. Okej. Okay. Ja. Jag vet inte var han kommer fram. Ja. Det är ju lätt ju. Oj shit, jag kan inte säga, men jag såg bara en grej. Men precis, jag såg inte kameran här i alla fall, tror jag. Mm. Det är lite kul. Lite kul. Det är en gammal person, det är en gammal gubbe som sitter här. Är det? Han hörde nog att du sa en gammal gubbe. Nu kommer han ut från bilen och skitsår på dig. Vem fan säger du gammal? Nej, men jag kan få prata om dig. Vad du pratar om? Ja, men jag kan säga det. Till exempel till en sån här crispy cheese tatsi. Du får ju betala också. Nej, alltså jag skojar, jag kan inte säga. Problemet är nu, Bella, att det finns faktiskt ingen bakom oss. Hej! Tjena! 86 kronor. Ja, gud ja. Nej då. Är det någon bil bakom nu? Det är det inte. Nej, det är det inte. Jag tänkte så här, att jag vill ju betala för bilen bakom. Ja. Och sen så skulle du säga till bilen bakom som kommer fram och säga att din mat är redan betald. Ja. Men däremot så vill den personen som har betalat för din mat att du betalar för bilen bakom. Ja. Har du varit med om det någon gång? Nej. Har du inte det? Nej, vi vill betala för den bilen som är bakom. Ja, problemet är att det är ingen bil bakom. Vi väntar lite stund och ser vi. Ja, perfekt. Det är 61. Ja. Så jävla roligt. Så. Och om han säger att han inte vill betala, eller att, ja men då skiter jag i det. Ja. Säger du till honom, skänk då 61 kronor till barncancerfonden. Mm. Okej? Okay? Absolut. Ja. Det bästa är ju om vi kan fortsätta detta, så all mat är betald för hela dagen. Ja. Det var en hon som satt där. Var det? Ja. Shit, vad kul att vara med på det. Ja, det är otroligt. McDonalds, Norra Färgland, det är dit ni ska. Ja. Oj. Om ni ska göra såna här grejer. Okej, men ska vi gå tillbaka till challengen igen? Alltså, det var inte mycket pengar vi betalade. Ja. Jag är hungrig. Jag vet, jag är också hungrig. Jag är riktigt hungrig. Ska vi betala för den andra personen också? Nej. Tack. Åh, jätteglad. Hon sa nej. Maten kommer här. Nu kommer maten snart. Ja, ska jag få kvitto också, tror du? Kvitto. Det ligger på påsen. Det ligger på påsen, tack så mycket.
Okej, nu är vi på väg hem. Nu har vi maten med oss, eller på väg hem. Vi är faktiskt hemma nu. Elise håller påsen där. Jag har ingen susning vad det kan vara någonting. Men ni kan ju ta en droppa en kommentar nu. Vad det kan vara någonting. Så ska vi sticka hem och äta. Jag är skithungrig, så jag hoppas det är 45 000 pommes, 56 000 cheeseburgare och en ketchup. Är du redo, Elise? Bella, är du redo? Ja. Cola, är du redo? Ja. Men okej, okay. I vilket fall som helst så har vi fått en stor cola. Mm. Och det är nog en vanlig cola, för ingenting är itryckt här. Men jag vill ha svarta. Ja. Okej, okay. Du får titta. Nej. Där har vi... Chili cheese tops. Cheese tops. Oj, massor cheese tops. Okej, okay. Ja. Och en... double cheeseburger. Double cheeseburger. Woohoo! Och sen har vi... pommes. Pommes? Oj, det var väldigt snällt med pommes. Ja, det var den maten. Så, yes. Så vi hoppas att vi blir mätta. Får ni dela på den? Alla. Så vi delar på hamburgaren. Mm. Alltså titta, vad lite pommes. Vad händer här? Jag har min egen mat. Ja, men det var ju den maten vi fick, gumman. Nej, jag har min egen mat. Ja, men Elise. Men vill du ha maten då? Nej, jag vill ha egen mat. Ja, okej. Okay. Jag gör så här. Så, Elise, du får cheeseburgaren, du får pommesen. Varsågod. Jag har ingen dricka. Okej, okay, och du får läsken. Så. Vill du ha Fanta? Ja, okej. Okay. Men så är det ju den här challengen, det blev ju så här. Men det är ju hårt vid liv vi lever alltså. Som sagt, del 2, tumme upp videon och kommentera då om vilken challenge vi ska göra nästa gång. Ace vs Joker challenge, kommer du ihåg den, Elise? Den mådde inte du så bra, vad var den i challengen? Ta och prenumerera på kanalen, ta och tumma upp videon och sprida kärlek i kommentarsfältet, så ses vi nästa gång. Så hej då!